Hej! Då ska vi kika på hur man kan ställa in sitt batteri för att få lite olika funktioner. Så här ser första sidan ut när ni loggar in på Fusion Solar för att se er solanläggning. Det ni sen gör är att trycka på pilen här bredvid ert namn på anläggningen. Då dyker upp någonting som heter Dongel. Då trycker vi på den. Kommer till nästa sida och sen högst upp här, Configuration. Då kan vi scrolla ner lite till ni ser EMS-kontroll. Här finns det främst två olika sätt som man brukar ställa in sitt batteri på. Det ena är TOU, det står för Time of Use. Här kan man helt fritt schemalägga när man vill att batteriet ska laddas och laddas ur. Till exempel så har den här kunden nu valt att klockan 1 på morgonen så ska batteriet börja tanka i. Och klockan 6 så kommer det sluta. Så då ställer man det från klockan 1 till klockan 6 och så väljer man funktionen på batteriet, Charge. Och så kan man bocka i vilka dagar i veckan det ska gälla. Sen har kunden valt att mellan 8 och 9 på kvällen här så kommer batteriet att ladda ur. Så det är precis som ovan, så ställer du vilka tidsspann som det här ska gälla. Och så väljer man då Discharge, alltså urladdning i batteriet. Och samma sak här, vilka dagar i veckan. Här kan man ställa hur mycket schema som helst. Man kan välja att först ladda i en timme för att ladda ur nästa timme. Så det är helt fritt hur man gör här. Det andra sättet är något som heter Maximum Self-Consumption. Och det betyder är att batteriet kommer själv försöka använda så mycket av solproduktionen som möjligt till egna hushållet. Så har man mycket överproduktion mitt på dagen och vill använda så mycket av den produktionen själv så kommer den att först tanka i batteriet och till huset. Och när väl solen går ner sen på kvällen och man börjar få en högre förbrukning än vad man producerar, då börjar den tanka ur från batteriet. Och här sköter den allting helt själv. Så det här är till för att om man vill använda så mycket solenergi som möjligt själv. Och time of use, det är om man vill schemalägga, att man vill bestämma själv när batteriet ska tankas i och tankas ur.